Nej. Sluta. Inte så hårt. Var det gott med semlor? Ja. Mm. Har du 2 stycken? Fick du mammas också? Mm. Ska du säga så här? Mm. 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 Kan du göra så här då? Gör så. Vilja. Vilja. Vilja kille. Gör så här då. Åh, puff. Au. Gör så här då. Mamma lär dig hus. Tutte. Men du äter ju semla nu. Semlor. Drag tiden ner lite för långt på skeden. Håll. Så. Så där får du inte göra för mamma. Nej. Lilla kille. Är det så där man flörtar? Gör så här. Gör så här. Tror du pappa blir arg nu när vi lär dig såna där hus? Och pappa som kom hem med de här semlorna åt oss. Brian, vad är det här då? Vad är det för något? Nyckel? Nej. Vad brukar du kalla det här? Nyckel? Vad brukar du kalla det? Har du fått en sockerkick? Inte så. Ska du dricka lite mjölk då? Gör det då. Nej. Det här. Vart på sniskan. Nej. Så kan det gå.